Vad är islam? Ett ämne som är på många läppar, beroende på vem du frågar, vad du läser, vad du hör eller vad du ser för den delen, så finns väldigt många och väldigt olika åsikter kring vad islam faktiskt är. Ifrån det som rapporteras i media så blir det lätt att dra slutsatsen, precis som med tankeexperimentet vi gjorde i förra avsnittet om flygplan, att islam är något dåligt och att muslimer är allt utom fredliga individer. Från skolan fick du kanske lära dig av lärarna och textböckerna att islam är en av många religioner där ute. Din muslimska vän eller granne som ser på islam konfessionellt kanske säger att islam är så mycket mer och erbjuder en väg till inre frid och frälsning. Av vissa politiker hörs det emellanåt hur islam är en ondskefull ideologi som vill ta över hela världen. Till det hörs det ofta att islam är en kvinnoförtryckande ideologi. Med så många olika förståelser så blir det naturligt att man står kvar och kliar sig i huvudet. Men vad är det som faktiskt gäller? Är islam verkligen en ond ideologi? Är det bara en religion med sina pelare, regler och heliga ritualer? Är islam bara en kulturbetingad sak? Hur funkar det egentligen med slöjan och kvinnan inom islam? Varför talas det så mycket om just det ämnet? Alla dessa frågor kommer så småningom besvaras, men för att börja enkelt. Vad betyder ordet islam? För att förstå hur arabiska ord funkar så kan vi ta ett litet färgexempel. Visste du att alla färger vi kan se härstammar från röd, grön och blå? Dessa tre färger funkar som rotfärger och ur dessa växer alla andra färger fram. Så vill man exempelvis få fram gul färg så blandar man det röda med det gröna. På samma sätt har arabiska ord rotbokstäver som andra ord sedan växer fram ur. Tar vi roten SLM eller sin, lam, mim som de heter på arabiska, så ser vi verb växa fram som salima och aslama. Ordet fred, det vill säga salam, kommer från verbet salima, medan ordet islam kommer från aslama. Det här förklarar också varför en del felaktigt tror att islam betyder fred. Orden är som kusiner, de kommer från samma källa, men de har inte samma betydelse för det. Så på arabiska, al-islam betyder att underkasta sig eller att ge upp, till exempel sin vilja, till Gud. Och den som överlämnat sig själv eller underkastat sig Gud blir därmed kallad för muslim. Idén här är att du som människa frigör dig från underdånighet och underlydnad till någon annan än din skapare. Så vi som är muslimer underkastar oss och följer den allra högsta, det vill säga den som skapat oss och därmed vet allt om oss, istället för att underkasta oss andra medmänniskor. Och tankebanan bakom det här är ganska enkel. Vem skulle känna till mina behov bäst och på ett objektivt sätt kunna bedöma dem och vägleda mig för att tillgodose dem? Någon som är som jag eller den som skapat mig? Svaret känns ganska självklart. I nästa avsnitt kommer vi bemöta missförstånd, se vad islam faktiskt säger om sig själv och lägga fram kriterier för hur man bäst och på ett rättvist sätt kan förstå islam. Vi ses då.